Jag bara ryskar med det. Matat med här, ser du. Där är det. Där finns det något bra gött det. Där är det runda. Där är det aldrig nå. Oljepåring är inte nå. Aldrig inte nå. Men så gör det. Ja. Det. Det. Så. Nå dør jeg da et par liv her. Det gjør det, ja. Det regner så glade målet med, ja, det er jo, ja. Ja. Så. Nå ikke finner man så ikke denne slåmålet i minutt. Denne slåmålet der. Det er nok ikke denne. Akkurat det var ikke. Vel, jeg tar du inn kaffen din nå. Det er jo bare en del felles inn kaffen din, det er fett. Det står kaffen, jeg sa da. I lørd av storen, så har jeg lørd helt om mat og det med. Ja. Så. Det vil lørd av, ja. Da kjører at det er ute. Den ene kjellar vi, og den andre kjellar vi. Ja. Så. Den ene rik kjellar vi alle med, ja, det er det. Det. Ja.
den breakern min och så hade så här hur du bara resten man ska vara där den breakern min och så hade ja så hade du biceps min där är det nog ett av här som man håller upp det här då. Där är den flickan här åt mig. Ja. Där är den samlingen för filmen jag sa till dig. Där ser du det där. Ja. Så. Sorry. Ja. Så. Där nu det var lära. Som sagt, det er som vanlig. Som vanlig, ja. Denne serien, den er glemt. Den det. Det hende, ja. Ja. Så. Ja. Yeah.
Ja. Så.